Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till lite Aka på min lilla YouTube-kanal. Som för övrigt har blivit över 5000 personer. Som sagt, det tog tid. Men nu är vi över 5000, vilket jag tycker är jätteroligt som sagt. Det är bara glädje jag gör och får någon vilja fortsätta och göra YouTube-videos. Man ser att kanalen växer och jag vill även tacka för alla som tittar på videon och prenumererar och trycker på tummen upp och sånt. För som sagt, det betyder faktiskt mer än vad folk kanske tror att det gör. Gör det som sagt, det ger mig motivation och fortsätta bara göra det. Och som sagt, jag vill tacka er för det är ni som gör så kanalen växer. Som sagt, jag spelar in när jag spelar. Det är enda skillnaden egentligen och jag pratar samtidigt. Och säger nästan det som jag tänker. Men som sagt, tack så mycket. Men som sagt, idag så befinner oss ännu en gång på Jumbo World gör vi. Som sagt, en server som rätt många har bestämt eller valt att spela på. Börjar det bli dimma eller är det så här sånt här ljus här inne? Kanske börjar bli lite dimma kanske det börjar. Men i alla fall, jag ska ha lite mat för det har börjat och göra i ordningen lite så. Har vi lite käk med oss. Men i alla fall, det har hänt lite på basen sen sist har det gjort. Jag har byggt lite har jag gjort. Jag tror inte den här delen här var här bland annat när vi spelade in förra avsnittet. Det är en del som egentligen är identiskt med den delen som vi ser här. Bara att det inte är ett litet rum här. Här är det inte. På den här sidan. Utan som sagt, det utrymmet är lika stort som vi har, det utrymmet vi har där borta. Och det ser likadant ut på utsidan. Anledningen till att jag gjort den här delen här är för att jag tror vi ska sätta lite skåp här i den här delen. För tittar vi här borta. Vi har inget vidare till förvaring. Vi har tre skåp och en smitty har vi. Och jag tror det att jag har lite svårt att hitta i de här skåpen som vi har. För allting ligger huller om buller att göra. Så jag tror jag ska ta och smälla upp lite mer skåp här så jag kan få lite ordning på saker och ting. För jag är en sån person, jag vill ha ordning. vill jag ha. Men i alla fall, vi har en liten utbyggnad på basen här. En liten utbyggnad. Sen är det så att, sen i förra avsnittet så pratade jag ju om T-Rexa. Gjorde jag ju, jag undrade ju vart den dinosaurien kunde vara någonstans. Och det var någon som skrev en kommentar på den videon att de hade sett T-Rexan i vinterbiomen. Så jag gav mig iväg till vinterbiomen. Och nu befinner vi oss i vår gamla bas helt enkelt. Helt plötsligt gör vi det. För det är nämligen så att jag gav mig ut och letade i vinterbiomen som sagt. Och jag hittade faktiskt T-Rexan där. gjorde jag. Som för övrigt har hamnat på ett konstigt ställe. Jag ställde in T-Rexa i den här lilla ladan jag har här gjorde jag. Jag tänkte vi skulle se om vi inte kunde få med oss T-Rexa hem. Till vår nya bas hade jag tänkt. Vi ska se här. Det är väl lite sabeltandade tigrar här också. Så jag hade tänkt vi skulle se om vi inte kunde få med oss dem också. Tänkte de verkar vara arga på någonting där nere. Vet inte riktigt vad. Vad är det för någonting på baksidan här? Jag tror faktiskt. Om vi gör så här. Vi tar. Du är satt på aggressiv förresten va? Vi sätter det på neutral T-Rexa. Så där kan vi få ut de här sabeltandade tigrarna. Jag hade tänkt som sagt att vi skulle se om vi inte kunde få. Få med oss T-Rexa hem. Likadant de här sabeltandade tigrarna som jag har kvar här också. Tänkte jag skulle få följa med hem. För jag tänkte det att jag tror faktiskt att det kommer vara så att jag tror jag behöver lite vakthundar rättare sagt där jag bor. Behöver jag. Så vi ska se här. Ni har väldigt många levlar. Kan vi? 183 var det innan jag började levla. 206. Och trull. Kan vi levla fast vi får 2000 i liv och så tar vi resten på melee damage. 169 innan vi börjar levla. 191. Som sagt, de här har gått här har de gjort ett ganska bra tag utan att jag har levlat dem. Ska se, har du lika många levlar? 189.
219. Ja, men jag tror ni passar som vakthundar. tror jag. Men i alla fall, vi ska se om vi inte kan få T-rex med oss här. Vår T-rex som vi tämde. Ska se, kan vi få ut det härifrån är ju det stora problemet. Och som sagt, vi kommer ha en liten vandring framför oss kommer vi ha. Vi har även KFC där borta. Men jag anser det att om vi ska vandra hem med den dinosaurien också, eller den fågeln, så kommer det ta alldeles för lång tid. Vi ska sätta Fowler Distance på dig förresten, så vi tar Medium High och sen ska vi ta så att du är High på taget Range också, så att du inte flyger framför oss hela tiden P-vinge. Men jag tror vi gör så att vi tar och börja vandringen hemåt som sagt. Så. Nu tror jag vi är redo allihop. tror jag. Det här kommer ta lite tid för mig kommer det göra. För som sagt, jag bor ju söder om den här basen gör jag. Ganska långt söder faktiskt. Men som sagt, jag tror vi gör så att vi kommer vandra lite som sagt. Så kommer vi hoppa in lite då och då när vi vandrar faktiskt. Till att se om vi hittar någonting. Vad är det här i förresten? Window blueprint, det tror jag att jag har. Granat vet jag att jag har den, så den tar vi inte med. P-vinge, var är du någonstans? Där borta, bra. Men vi, alltså, vi tittar in igen när vi har kommit lite på vägen som sagt. Så där, då har vi kommit en liten bit på vår lilla vandring hemåt där har vi gjort och försöker levla lite under tiden på vägen hem. Men som sagt, det går inte sådär... Hör du, Dilo! Inte P-ving! Var snäll mot P-ving! Inte titta på dumheter. Sådär. jo, som sagt, jag kom på en sak som folk har frågat mig. Som folk har varit rätt hysteriska över också. Precis som att de inte riktigt vet att jag har koll på det. Och det är här exempelvis. Här har vi en fågel som sitter mitt ute ingenstans som Overwatch äger. En Agitavis level 141. Och tittar ni här under så står det en blå text som heter Claiming Allow In. 18 dagar, 16 timmar och 59 minuter. Folk har skrivit, det är många personer som har skrivit till mig. Vad är det? Vem äger den här förresten? Är det? Stammen Wilmer. Och den går claimas. Den claimetiden har redan gått ut. Ser jag nu. Så det går att förstöra det här nu. Gör det. Och varför är det så? För varför finns det claimingtider på saker och ting? Jo, som sagt, det är just på grund av det. I och med att det här är en server som många personer spelar på faktiskt. Så är det så att... alla personer kan inte ha hur mycket dinosaurier som helst eller hur mycket byggnader som helst. För det är så att många personer som kommer in på servern kvittar vilken server den är. Vem anfaller mig? Jag sköt bara som anfaller mig. Var är våra sabertandade tigrar? Vad har de stuckit iväg på för uppdrag? Där är de! Oh, de har hittat en egen sköldpadda borta. Jag blev lite räddare ett tag. Men som sagt, jo, det här med claimetider och det. Som sagt, i och med att det är mycket folk som spelar på servern och det. Och alla personer kan inte ha hur mycket dinosaurier som helst. För det är så att det finns ett tak på servern. Hur mycket dinosaurier som går att ha på servern är det. Och sen är det oftast också att för många personer är det så också att det kan börja lagga mycket också när det är mycket dinosaurier. Och som sagt, många personer kommer in på servern och bara tittar på servern. Gör de. Och sen kanske de inte spelar något mer på servern. Och de kanske tämjer upp lite dinosaurier. Under tiden som de är inne på servern de få gånger. Och det är det här som är bra med det här med claimingtid. Det är det för att om för inaktiva spelare inte ska kunna samla på sig massa dinosaurier. Är det. Och som sagt då att sen
i och med att folk inte använder de dinosaurierna så har andra personer chanser till att claima dem. Har de, så de kan ta över dem från inaktiva spelare. Och som ni såg där borta nu så var det 18 dagar kvar på den fågeln innan man kunde claima den. Och som sagt, har man inte varit inne på 18 dagar då räknar jag det som, då är den inna, då är man inaktiv. Vem äger det här? Det här är Overwatch. Det var ganska fint bygge faktiskt, måste jag säga. Litet fint bygge. Och det är likadant här. Det är också en claimetid på 18 dagar. Är det. Så det är på grund av det faktiskt. Och likadant med byggnader. Är det också det. I och med att man kan ta bort byggnader efter ett visst antal dagar. Bara för att folk är inaktiva. Men som sagt, det är också en sån sak som... kan lagga för folk. Är det mycket byggnader när det renderar in och sånt. Bland annat. Oh, här uppe på tonga. Där har jag glömt bort. Där vi försökte fånga en kortsel en gång. Kommer ni? det är i alla fall det. Det är därför det beror på att det finns claimingtider på dinosaurier och hus. Vilket, är, vilket som är bra. Är det för som sagt. Är det. För det hjälper andra personer att kanske inte att skapa lagga på servern också. Kan vi inte få dö på er, snälla? Sådär, så. Men som sagt, jag tror vi kommer göra så att jag kommer fortsätta min resa närmare vår lilla bas. Vem är oss alla här nu? så återkommer jag sen när vi är... Nej, vad är du anfallen utav? Raptorer! Hjälp mig! På raptorerna! Så, var det mer raptorer? Det verkar inte sådana. Ah, nej! Vi fick ju hjälpa dig bara! Får vi ta dig också då? Vad är du för level? Level 36! Ja, där har vi en annan sak förresten. Också som hände med servern. Under någon dag, eller ett par dag, så var det så att... att jag skulle lägga in en... varför anfaller inte ni för? Får jag göra allting själv för? Så har jag varit tvungen att ändra på lite inställningar på servern. Har varit. För som sagt, det är väldigt tydligt att det inte går att lita på folk när man spelar på en sån här server. Gör det. Så jag har fått ändra på lite serverinställningar och då råkades tydligen också ägg. Törtelägg. Och då råkade tydligen svårighetsgraden ändras på servern också. Det vill säga att det bara var låg. Wow! Hur många anklo kan det vara på ett samma ställe? Jag tror det är 8. men som sagt, då råkade i alla fall svårighetsgraden ändra på servern vid ett utav tillfällena, så att det var det i några dagar. Och började ni slåss med alla de här anklorna. Anklokrig! Ingen ska undan! Vi ska ta allihop! Som sagt, det lyckades, eller spånade in en del låglevlade dinosaurier på servern under ett par dagar gjorde det. Men som sagt, det är sånt som kommer och försvinna efter tid som sagt. I och med att de dinosaurierna dör, när man dödar de dinosaurierna så kommer det spåna in låglevlade dinosaurier igen, kommer det göra. Men som sagt, nu tror jag att vi gör så att vi återkommer sen. Oh, vad du för? Det var inte T-Rex. Vad är det för level? 22. Det har vi en sån udda level bland annat. 22. Det brukar vara allt annars vara 4 levlar mellan... eller 4 levlar på dinosaurierna. Mellan stegen på dinosaurierna kan man säga. Till exempelvis 4, 8, 12, 16 exempelvis. Och sen ända upp till 120 då. Men som sagt, nu däremot så återkommer jag sen. Jag tror jag återkommer när vi är hemma faktiskt. Var kommer du, skorpion, också? Tror du inte jag ser dig? Sitter vi fast här nu igen? Nu byter vi tiger! Ska du bara titta på oss? Nej! Jag tror vi hade fått en kompis för en stund. Alla här? Alla med? Jag tror det.
Så det är jag, då är vi hemma igen och jag kan säga uppdrag slutfört faktiskt. Men det har hänt mer saker i basen mellan de här avsnitten som har varit. Som sagt, så jag tänkte vi skulle visa nu. Som sagt, vi har ju det här rummet här ute som jag visade i början av avsnittet. Och det här hade jag tänkt och nästan ha som sagt, lite förvaring, skulle behöva lite extra, skulle behöva någon generator bland annat. Som sagt, det här utrymmet här tänkte jag vi skulle ha som verkstad nästan, kan man säga, att det kommer, att vi ska ha det utrymmet som hade jag tänkt. Och som ni ser här, det är ju inga dinosaurier här inne, mer än vår lilla Nilsson, vår lilla apa. Han får bo här inne, tänkte jag. Så jag har något sällskap när jag är här inne. Men i alla fall, jag har byggt en liten utegård också har gjort faktiskt. Off-camera gjort. Och här ute har jag byggt en liten utegård så att vi har som en liten inhägnad här i vår lilla bas här. Och det var här jag tänkte vi skulle se om vi kunde ha de här sabertandade tigrarna som vakthundar faktiskt. Kanske blir det så att vi kommer brida några sabertandade tigrar i framtiden också. Vi får se hur det kommer bli med det. Men i alla fall, vi har gjort en liten utegård här som vi kan ha lite aktiviteter på. Skulle gärna vilja ha någon farm och lite känner jag, så det blir lite lättare och kanske tämja dinosaurier. Bland annat. Och likadant så att vi kan göra lite kibbel. Ska se här. Nu ser ni här utbyggnaden på den delen där ute av huset som han gjorde i metall där. Det var likadant på den sidan där borta till höger. Det var därför det blev en sån utbyggnad där. Annars vet jag att man kunde använda materialet mycket bättre för att få mer plats. Men nu blev det så, blev det. Likadant, vi har en extra övervåning där uppe nu också. För det förvarar inte våra Terranodon där längre, gör vi inte. Utan här har jag byggt ett litet hus helt enkelt. Där jag kan förvara dinosaurier i. Har gjort det. Påbörjat rättare sagt, ska vi säga. Och här har vi T-rexa. Det var det uppdraget gick ut på idag. Och få hem T-rexa var det. Som för övrigt fick en level på vägen faktiskt. Så 211 nu är det. Likadant här har vi Viggen och Gripen som har tämt innan också. Och sen har vi, här har vi P-wing och X-wing. Och sen har vi Dudek och Smith här också. Smith har en level. Du har 1000 i liv. Jag tror vi tar dig på vikt faktiskt. Så. Som sagt, och sen har börjat och göra en liten våning här över, tänkte jag, så vi kan sätta upp fåglarna där. Så vi kan ha mindre dinosaurier här under och fåglarna på en liten våning här över helt enkelt. Hej T-rexa! Jo, som sagt. Så det händer lite off-cam gör det faktiskt. Som sagt, såna här saker. Visst, vi skulle nästan kunna ta ett byggårstid när man bygger såna här saker. Men som sagt, det tar tid att samla material, gör det. Och det är inte roligt att titta på. Är det inte? Och sen tycker jag det kan vara roligt ibland att vara inne faktiskt. Och skriva med folk också som spelar faktiskt. Tycker jag. Men, jag tror vi rundar av dagens avsnitt här faktiskt utav Ark. Och som sagt, uppdraget slutfört. Få hem T-rexa i säkert förvar. Och sen har jag även visat lite också vad som har hänt i basen, rättare sagt. Sagt nu mellan avsnitten så det har hänt byggnationer har det gjort. Kan vi säga. Har även en port där åt också om vi skulle behöva ha mer utrymme så vi kan bygga mer åt det hållet, kan vi göra. Och på den här sidan ute så har vi bara en liten ramp upp helt enkelt har vi. Det gick inte bygga en ramp rätt ner. Det var dumt med sluttningen ner här. Var det. Men, vi tar rundar av dagens avsnitt här som sagt. Och jag säger så som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbo mig. Och så vill jag passa på att tacka alla som har tittat på denna lilla video från Jumbo World, rättare sagt. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då!